huvudet. Nej, men den är ändå bra. Fast nej. Inte bra, det är ju bajs. Okej. Vad fan Men är det typ sen tar här? Oj då, det här är nog inte bra för den här bilen. Ah, hallå, Dennis, vi körde ju på natten och med mud. Och sen first person, det var ganska svårt alltså. Banshee. Det var inte jag. Det var jag. Nej! Everybody. Varifrån? Oj då. Nu är det här, fan. Okej, då stänger jag av såklart, så är jag klar. Men den har legat där typ halva dagen, Tom. Nej. Hur stor det är inte den här ön? Jag ska fixa det. Den är ganska stor. Jävligt stor alltså. Ja. Nej! Aj då! Aj då! Tydligen inte så där stor. Jag var nästan upp alltså. Ja, nästan så grepp. Stor var den inte tyvärr. Ja, jag fick nästan grepp. Ja, jag klarar mig i alla fall inte sist med Banshee. Det är bara för att ni alla teamade olika. Ja, men du hamnar på en dålig situation och då gör man det. Ja. Syns vi. Vem vågar förmöta mig? Vi syns. Nu jävlar Dennis. Ah! Varför? What the fuck? Min huvud! Min huvud! Kan vi backa lite, tack. Tack. Aj. Just. Sist. Tyst kebab. Nu finns det här lite kik istället. Där finns en sten. Det här är inte så stark. Putta ner Abbe nu. Putta ner Abbe! Ja, det är bara köra, det är bara köra, det är bara köra. Nej, jag tänker inte köra. Min är inte stark. Kan vi flyga lite där så här? Kom här. Åh nej. Ja, jag kör. Det är synd, Dennis. Nej, jag kommer... Dennis, du kommer få tillbaka din huvud alldeles strax. Du kommer... You're gonna be reunited. What the what, han lever? Haha, det var sant! Dennis have reunited with his huvud. Ja, min huvud är inte där för mig, man. Den är där för mig. Ja, den, nu är den borta. Den är borta. Den var där för dig. Åh nej! Nej, den är broken! Den är broken! Någonting säger mig att Dennis inte kommer att klara det här. Hallå, kom ner. Ni får sluta vara med så här. Ni måste ju döda mig på riktigt. Fort! Med så här! Jag hoppar ut. Jag hoppar ut. Han var slängd. Ja. Han slängdes inte ens ut, han bara... Nu frågar vi, kommer vi där här alltså? Det kommer vara jag! Åh... Det hade varit jag, hade inte jag kommit upp där. Ska du bara sluta med att ni sitter i mitten? Ja, nu är det snart för sent. Aj då, det är inte bra. Jag vet inte, alltså, vem vinner? Åh, kanske det var den starkare bil! Hej då. Tack så mycket, tekniker. Det är som det finns som det finns. Syntone har bättre horsepower, motherfucker. Ja, det är inte Banshee. Nej, det har den inte. Den är inte ens, den var inte ens four wheel. Det är inte Syntone och four wheel. Nej. Ja. Nej, det är den inte. Jag vet inte. Men det är Banshee vi snackar om, vad fan, det är Banshee. Men den var ju ganska bra förut, du var ju snabbaste bilen förut. Förut. Ja. Det är de nyare modellerna som är... Och så här är ju inte så bra på offroad. Ja, men det här, jag vet inte, kan man kalla det här för bra? Nej, jag vet inte. Branus inte bra anus. Pontus! Montus!
Pontus, Montus. Waaah! BAM! Ja, det är exakt det där som Martin. Oh shit! Woohoo! I'm desperating! Ah, spanjös. Hade det synd alltså. Ah, Dennis! Aaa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 a
Bay. Martin, dödade inte du själv då? Exakt! Nej, vad fan! I'm back! Jag vill inte, gå ner längre. Kommer Banshee ta ledningen? Nej, exakt. Det put me in a, risky situation. Det är inte gott. Hej, Sörs. Pajser. Nej! Varför går ni ändå på mig? Jag är den som är dålig. Du måste juka dem vid kanten. Who's gonna win? The sweaty one or the sweatier one? Nej! Drifting! De laggar på mig. Nej. Ja, ta varandra istället. Rasmus. Varför då? Oh shit, det är så. Gå ut! Helvete alltså. Ni kan gå in istället. Kom igen då, ta dem! What the fuck, Martin? Martin! Martin, kom igen. Alltså fucking bullshit! Kom igen. Hur ska man kunna förvänta dig sånt här? Ska du bära honom eller vadå? Nu frågar jag vem har mest horsepower. Ja, inte min. Du kan ju testa back mot back som jag och Rasse gjorde. Det är din custom, Dennis. Nej. Inga i custom. Det här är visst custom. Jo, det här är... Ja, men det är ingen skillnad. Eller kanske lite... Jo, det är väldigt starkare fight. Vi gör det. Du kan göra sådär. Det kan inte jag. Det är synd. Så att Dennis kan köra över honom. Vi gör samma sådär. It's a pretty even match between the Banshee and the Turismo. Ja, Banshee har lite power ändå. Ja, den har mer power. Men inte tillräckligt tror jag. Visst. Vad fan är ringen? Vart är slut? Ja, där. Ja, det är synd. Rasmus, Rata är ganska pretty done, alltså. Easy, Banshee for the win! Fucking bullshit, alltså. Oh, alltså, vad fan? Disappointment, alltså. Det går inte bra för oss idag, alltså. Nej, alltså, vad fan? Disappointment, Banshee for the win. Ja. Då fortsätter man köra Banshee. Banshee suger. Banshee funkar okej. Den kan inte åka för kullar. Den är inte snabb acceleration. Men den kanske har lite power. Den är tjock. Jaha, är den tung att flytta jämfört med andra? För jag kan inte känna det. Haha. Men alltså, du visste alltså, att jag är där. Alltså, hade bara tog för en runda. Han bara, oh god. Han åkade upp på mig.
Kan man åka ner? Vänta, Rasmus här, vänta lite grann. Va? Vänta, Rasmus, teleportera, vad fan? Han har knut här för mig. Jag tänkte åka in i Martin. Fuck. Jag tänkte köra i Dennis här som en jävla. Vrömm! Wow, shit! Nej. Nej, Dennis! Nej! Yay! Tackar. Alltså, Banshee får inte... Fuck Banshee, alltså. Oh shit! Han sa det igen! Oh shit, oh shit, oh shit! Nej! Men med. Ska vi göra det? Igen! Ja, jag måste vänta till slutronden. Vänta, vad? Är det Rasmus? Kan... Ja! jag tog ut Rasmus. Ja. Jag kan inte få ut Martin. Nu jag Dennis. Jag kan inte få ut Martin. Men Dennis dör, vi kan köra en till runda. Vi kan köra en till runda om du dör. Suicide. Jag vill inte åka onödigt så här. Jag vill inte bara vrum med den här bilen. Jag ser inte exakt kanten där vart det bär. Hej Dennis! VRUM! Ingenting hände. Man måste ta lite riskis. Ja, det här väger väl mer då. Jag tycker nästan ändå den där borde vägen. Den är så jävla tjockis, så är det inte... Min är också tjockis. Min är inte fan, det är inte tjockis. Det är en slim. Det ser slim fit. What the fuck? Det här kommer ta ett tag. Ja. Oj då. Ja. Aha! Aj! Nej! Alltså, fan! Och så slutar det med bara att jag kör på. Kör. Ja, exakt. Aj, jag bajas. Åker härifrån. Så Martin tar full fart och så missar han. Kullar. Alltså, vad fan funkar ett handbroms på det här? Nej, det gör inte det. Det är bulle. Oh! Ah, sten! Nej! Yes! Jaha, man kunde inte ens gå längre ner. Ja. Nej. Ja, oh, okay. Kanske. Det kanske. Man hade ska ha stått där och kampat då. Ja, det kan man. Jävlar, det ser ut som en blixt ur den där ön. The Flash. Ja, vadå? Va? Ön ser ut som en blixt. Mm, oh, The Flash. Ja, The Flash. We did it in The Flash. I'm so sad. Let it get go. Vadå, du skulle sticka efter den här eller? Suicide in the money, no, let go. Ja, du ska sticka efter den här eller? Ja, jag tror det. Fast jag kommer om senare. Vi ska dra och träna och sånt. Kör middag, åka och träna. Va? Nej, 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 nej! Vad händer med Dennis? Ta Dennis! Ta inte mig. Jag är sämsta bilen. Om Lasse vinner, då är det en till runda. Jag har faktiskt den sämsta bilen här. What the fuck gjorde du där? Jävla baby shit. Varför på mig? Jag är sämsta bilen. Kom här då! Jag är sämsta bilen! Fan, kunde jag inte hållit mig lite till längre upp? Då hade jag klarat mig. Nej, det är bullshit. Fuck yes. Oj. Opportunity. Aj. Opportunity. Risk it for a biscuit. No! Igen! Det där är så jag hade skrattat så där. Ska jag säga att det är en klassiker på den här mappen jag tagit den. Kom igen nu. Ah! Oh shit. Nej. Vad fan är det? Alltså, om du vinner blir det en till runda då. Okej, det är bra. Vad ska Rasmus vinna eller? Nej. Nej.
Oh shit. What the fuck? Stan! Vad hände där? Båda flippade typ. Vad heter det? Du åkte på mig och jag åkte på dig, vad fan typ. Det är riktigt högt, det funkar, men ja, det funkar. Ja, handbromsen funkar ju fan inte på det här. Dodge? Nej, det är säkert. Ja. Ja, det går jättebra än så länge. Ja, tre bubblan. Vad gör det? Vem fuck, kommer vinna? Mannen. Kommer det vara Centorno team? Eller Turisto? Oh fuck. Svarade jag, det där tänkte du va? Jag tänkte bara, men lite grann. Ja, var beredd att ta mittenplatsen. Eller ni kommer ändå kunna putta honom. Åh, det tror att ingen puttar där. Oj då. Oh, what the fuck? Vad gjorde du där? Oj shit, då. Ja, Rasse. Ta ut Martin! Fan! Han är rosa. Det gör den. Han är rosa. Varför mobbar ni mig va? Ja, varför mobbar ni mig? Du är Benji. Ja, exakt. Den dåliga. Det går syns för vackert alltså. Nej, kolla jag ska se här. Tror du att Adde har det här? Jag gasar allt jag kan, vad fan. Oj då. Alltså, du får inte dö. Tar Martin båda er? Där ser vi två. Yay, jag får med igen. Förlåt mig. Jag kan se att det där var ingen teamwork alls alltså. Nej. Absolut ingen teamwork. Martin ändå pushar bort det sådär. Och sen så var det er tur att köra. Och... hade Martin stått precis bakom Rasse då hade det varit kört. Fast han såg lite snett så jag kunde få liksom en vinkel. Efter den här ska jag stänga av för jag ska käka middag. Sen ska jag gå på träningspass. Ja. Så är det middag? Nej, klockan är inte så fem. Full motherfucking speed! Jag hade inte rast. What the fuck, Jadde! Dennis, det går. Nej, va? Varför var det där Rasmus åkte upp och han flög som en fucking raket ut mot havet? Nej. Oh, what the fuck? Adde, what the fuck? Nu, Martin, du kickar upp dig i luften. Klippa det där, klippa det Dennis. Hallå. Ja, jag ska också. Hallå, det där var... Hallå, det där var såhär, Centorno glitch. Ja, nu är Centorno glitch, sumo glitch. Dennis, går det bra nu? Ja. Ah, Rasmus, du tänkte det. Men vad som hände vad fan? Jag vart uppflugen i luften bara. Hjälp mig med Rasse. Nej, jag flög också upp i luften. Det var bara död. Adde, varför? Why you do like that? Martin, just why? Träna helst. Martin! Vad fan var det där? Nej! Done, Rasmus, done. Fuck. Fuck. Then you gotta take this one. Det var så jävla fucking roligt alltså. Dennis åkte på Rasmus, Rasmus åkte på mig. Det här är bullshit, det här är lite bullshit. Rasmus smälter in i gräset. Ja, jag ser inte hon. Fast han är mörkare än grön. Nej, jag kommer ju. Jag försöker jaga dig, men jag kommer inte åt din stjärt liksom. Jo, jag kör runt för jag försöker komma åt din stjärt. Aj. Lilla svettiga Rasmus, så står det bara.
choke. Oh, vad din knäsa. Dennis, alltså din lilla snopp. Nice. Aj. What the fuck var det där? Är det rip, ja. Nej. Det där var bullshit. Alltså, jag varför flippade jag runt? Den håller klippa.